I den här genomgången så ska vi göra uppgiften. Bilden visar en likbent triangel nu. Två ben som är lika, inte en liksidig. Eftersom en liksidig har alla sidor lika långa. Men en likbent triangel, då är den sidan och den sidan lika långa. Det vill säga två ben som är lika långa och den här är inte lika lång. Då ska du rita av bilden och sen ska du rita symmetrilinje. Har du glömt det här med symmetrilinje, då går du in på dallesmatte.se och kollar på genomgång. Men symmetrilinjen, det är någonting som delar en bild mitt i tu så att vi får likadant på båda sidor. Och den här symmetrilinjen skulle gå i vår triangel på detta sättet, rakt igenom. För nu har jag den här sidan är likadan som den där sidan om symmetrilinjen.